Tjena allihopa, välkommen tillbaka till Greken Gaming. Det är så här att min farmor gick bort i söndags och därför har jag inte kunnat lägga upp någonting. Jag har inte kunnat kreata någon content och då har jag inte heller kunnat lägga upp någonting. Men här nu så kommer ni få se en liten promo av TSO, The Soldier of Hate, och vad vi står för och vad vi gör på Centralen RP. Jag kan lätt säga att vi kommer vara det mest genuina och bästa gänget på Centralen RP, och jag hoppas att ni kommer att gilla det jag kommer lägga ut redan efter. Jag älskar er alla och big love. Yeah, yeah. Det är 24K Troublesome. Lyssna, den här musiken, den är inte för alla. Om du inte är extra, rappa inte vår musik. Lyssna inte ens på den. Skottsäker väst. Svart klock. Ej, det är drama i mitt block. Ser en kross rulla ut hemma skott. Det är drama hela tiden, så det är bäst att du blir van. Om du börjar räkna pengar, då räkna med span. Vi gick från ghettobarn till ghetto-miljonärer, brottpionärer, vilka här är. Så måste vi köra över hela industrin. Antingen du med oss eller stå inte bredvid. Vi kör all in på allt om vi måste. Hur blå klocka sitter i en Porsche, långt bort från innerstans folket. Här de snackar vita, inte inkomster. Alla här är fucked up, de bär på guns. Ingen här snackar, det är regel number one. Dramaområde för att folk är fitte. Kulans namn, alla känner till dens rykte. Yeah, vi går 0-100 snabbt. Under 4 sekunder.